McDragon, så kanske man undrar. Ja, då kan man nog definitivt undra lite grann. Men det är fullt normalt för att vara McDragon. Han tar inte i så det sprakar, han glänser inte som en säl, men han har ett otroligt fint löphuvud, kanske inte den allra bästa tekniken, men bra nog för att klara sig och vinna bronsdivisionen, det tror jag. Och han är ju väldigt kvick ut, så att jag tror och hoppas att McDragon kommer sitta i spets. Ja, då får vi se, för då biter han ifrån sig väldigt bra, McDragon. Det är när det nu är dags för V75-avslutningen. Det är många där hemma som har känt sig på 7-1 den här eftermiddagen. Distansen är lång, 2640 meter, som Per var inne på, struken är nummer 12, Ackerman. De lär väl i alla fall utmana, de lär väl prova att ta sig förbi nummer 1, McDragon. Ja, prova lär de göra. Frågan är, kommer de? Karl-Johan Jeppsson är man med där också nu, med nummer 1, McDragon, som accelererar när de kommer kort efter start, och så galopperar med McDragon. Galopper med McDragon i den här spetskörningen. 2-2-1 på nummer 4, Faron Face. Det är framme istället om täten. Där Ludvig Gordini tar hand om kommandot med nummer 4, Faron Face. Vad händer med McDragon? Jag vet inte, han var inte riktigt uppe vid vingen. Han sackar någon meter där, och det ser ut som att han ställde sig lite på tvären nästan. Och han kan ha slagit ihop och galopperat i fören med Karl-Johan Jeppsson senare. Galopp längre ner för 9, Louis Brodde också. Samtidigt som nummer 2, The True F, är på väg att ta över täten. På nytt, när vi når 500 meters passeringen, kommer upp på en 11,1, och så vi kommer ihåg att det är drygt 2 varje kvar. Det är tuffa papper det. På utsidan finns nummer 8, Schwan, som trycker till också. Det är ju den här som lever på styrkan, nummer 6, Nicky Flax. Hamnar då som etta i andra spår. Ny ledare, nummer 8, Schwan. Här händer det saker. Ja, det gör det verkligen, och jag förstår att de inte vill svara där framme när de har gått undan så pass som när de gjorde de första 500 meterna. Och nu är Ulf Olsson på gång här i tredje spår också, men vi får inte glömma att Schwan är väldigt stark och fin häst. 11 Kahar QC, om en sån Schwan lever på styrkan, så är det kanske ingenting mot honom med 11 Kahar QC, som bara lever på styrkan. Den är på väg fram nu via tredje spår, men får jobba tungt där nere. 1000 meter är 12,9. Det är också snabbt det. Nummer 8 Schwan, även om det handlar om bra hästar. Ja, det är verkligen snabbt, för att det är som sagt lång distans, 2600 meter, och man ser ju på de andra hästarna att de har lite svårt att följa. Det är inte så jätteväl samlat fältet, utan det är lite grann har utspritt, och vi får se här nu vad han har för taktik, Peter Ingves, med Schwan. Ska han fortsätta det här hårda tempot? Vi ska vända den trea i andra spår, trea från slutet om så vill, men mot 10 kronor har inte gjort någonting i det här loppet, medan Sonda Schwan drar på det framme i jämn fart. Följt av nummer 2, det tror jag, på nummer 4, Faron Face, som är med som tredje. Först inte 11, Kahar QC. Ingves blickar över höger axeln och noteras på 1500 meter på 13,6. Ja, jag får väl säga att Schwan ser bra ut där framme. Lite väl långt bak, men jag tycker att Veijo Heiskanen sitter ju ändå, med tanke på tempot, ganska bra till. Nu väljer han att gå på här i tredje spår i svängen, och Trottkrono såg ju fantastiskt fin ut i uppvärmningen också. Utsöker också där framför nummer 6, Nicky Flax. Då blir det också en fot som är i match med 11, Kahar QC. Även om de ska ut på den bort till långsidan. 8, Schwan leder. Med nummer 2, det tror jag, i ryggen. 4, Faron Face finns i andra spår. 11, Kahar QC kommer att hålla farten där ute, men det kommer att ha problem att växla tempo också. 6, Nicky Flax, längre ner liksom 10, Trottkronos, 2000 meter, 14,4. Nu är de desto mer välsamlade. Ja, det är de verkligen, men det känns som att nummer 11, Kahar QC och Jörgen Kihlström där, men Nicky Flax nästan bara i vägen för nummer 10, Trottkronos. Vi får se vad vi väljer att göra nu, men nu får han ordentlig fart här på nummer 11, Kahar QC. Som tar sig upp utvändigt om nummer 8, Schwan. 11, Kahar QC, längre ner provar nummer 6. Nicky Flax, 10, Trottkronos lika så. Men har en bra bit fram till nummer 11, Kahar QC, som leder vid upploppets början. Kahar QC har gott greppet på nummer 8, Schwan. Nicky Flax provar. Trottkronos kan inte alls. Det är Kahar QC som visar vem som är starkast i det här loppet. Han är kusligt stark, den här hästen. Han passerar mållinjen som klar etta, Kahar QC. Ja, verkligen en stark prestation, för han fick göra jobbet utvändigt och gå ut i spåren i ett flertal omgångar. Och jag tyckte att det såg ut som att han inte hade sådär jättemycket kvar att köra med innan sista sväng. Men sen tryckte han bara på honom och tog över enkelt. Så att, ja, där blev man lurad. Bra ordvits där på slutet också, var du med på den? Nej, det var. Att han är kuslig. Kuslig. Kuslig.